Välkommen till The Deep Dive. Idag har du gett oss ett enda namn att gräva i. Kage no Yuyahiko. I dina anteckningar kallar du det en hel kosmologi i ett namn. Det är ju en ganska stort påstående. Det är det. Så vårt uppdrag idag är väl att se om vi kan bevisa den tesen. Att packa upp det här namnet tecken för tecken och se om det verkligen håller. Absolut, och det är en otroligt fascinerande utmaning. Ett namn som det här är ju medvetet konstruerat för att, bära på tyngd. Så det finns mycket att hitta. Okej, men låt oss börja med efternamnet då. Kage no. Ja. Om vi bara översätter det rakt av blir det ju kage för skugga och no för fält. Skuggfält. Alltså spontant låter det lite olycksbådande, eller hur? Ja, och det är ju en helt naturlig första reaktion. Särskilt om man ser det från ett västerländskt perspektiv. Men det fascinerande här är att tecknet kage har en dubbelbottnad historia. Ja. I äldre japanska betyder det inte bara skugga. Det kunde också betyda ljus, reflektion eller glans. Dualiteten är liksom nyckeln. Ljus och skugga i samma tecken. Hur hänger det ihop? Det knyter an direkt till shintoistisk mytologi och till guden Ame-no-Mikage no Mikoto. Okay. Hans namn betyder ungefär den himmelska, vördnadsvärda skuggan. Och han var smideskonstens och metallurgins gud. Vänta lite nu. En smidesgud som är kopplad till skugga? Ja. Jag hade ju förväntat mig eld, inte mörker. Exakt, och det är den poetiska poängen. För att en smed ska kunna skapa ett perfekt svärd måste han eller hon se stålets exakta temperatur. Just det, på färgen. Precis, och det kan man bara göra i mörker, i en skugga. Så skuggan blir alltså en förutsättning för att kunna skapa glans och perfektion. Wow, okej. Så istället för att skuggan är något negativt, blir det här en aktiv, nästan helig förutsättning för hantverket. Det vänder ju liksom helt på perspektivet. Precis. Och vad tillför då fältet till den bilden? Representerar ofta en vildmark, ett slags gränsland. Det är inte den civiliserade byn, men inte heller den helt otämda gudomliga skogen. Ett mellanrum. Ja, exakt. Så Kage no, skuggans fält, kan tolkas som en plats. En andlig verkstad i gränslandet mellan världar där skapande kraft föds ur mörker. Okej, så efternamnet ger oss en hel plats, en helig verkstad vid världens kant. Men vem är det som verkar där? Det måste ju förnamnet Yuyahiko berätta för oss. Exakt. Och här blir namnet nästan som en rituell titel. Kärnan är det första tecknet, Yu. Okej. Och det är alltså otroligt svåröversatt. Det betyder typ mystisk, subtil, djup, dold. Det är ju grunden i det klassiska estetiska konceptet ljugen. En sorts skönhet som är så djup att den bara kan anas, inte ses direkt. Så ljugen handlar mer om en känsla än något man kan peka på? Ja. En sorts atmosfärisk skönhet som antyds? Precis, men det stannar inte där. Lju har också en kosmologisk dimension. Aha. I shintoism finns det två världar. Utsushio, den synliga värld vi lever i, och Kakuryo, den dolda världen där gudar och andar bor. Och låt mig gissa. Tecknet för Kakuryo är Yuse. Det använder samma Yu. Så att ha djur i sitt namn är som att göra anspråk på en koppling till den där andra andliga dimensionen. Ja, precis. Det antyder en person som har en fot i den dolda världen. Och de sista delarna bygger vidare på det. Ja, och hiko. Natt och en gammal titel för en prins eller en adlig man. Så om vi pusslar ihop det här, då landar vi i prins av den mystiska natten. Just det. Jag måste erkänna, det kan ju för ett otränat öra tolkas som något ganska ondskefullt. Absolut. Det är en viktig poäng. Men i den här kontexten är natten inte en symbol för ondska. Utan för den domän där det dolda och andliga härskar. Det är en metafor för Kakuryo. Han är inte en mörkrets prins i ond bemärkelse. Utan en kunglig gestalt med auktoritet över det mystiska och det andliga riket. Så, låt oss gå tillbaka till din ursprungliga tes då. Är Kage no Yuyahiko en hel kosmologi? Ja. Efter att packa upp det här skulle jag säga absolut. Det är inte bara ett namn, det är ju en hel berättelse. Kage no är
var en skapande domän född ur mörker, och Yuyahiko är vem? En prins som hämtar sin kraft och auktoritet från den dolda andliga världen. Och kopplar vi upp det med den större bilden ser vi en komplett identitet. Namnet beskriver en resa, en rörelse. Från det yttre till det inre. Exakt. Från den yttre världen, skuggans fält, in till en inre mystisk kärna, den mystiska nattens prins. Från det fysiska hantverket till den andliga auktoriteten. Precis. Det är otroligt elegant. Och det lämnar oss med en sista tanke för dig att fundera på. Om ett enda noggrant konstruerat namn kan innehålla en hel mytologi, vilka dolda berättelser bär då namnen vi möter i vår egen vardag på, utan att vi ens inser?